ska kolla på dig. Fucking. Så det är... Vad duktig du är, Alin. Fuck you. Du fick min cigg, säg tack. Fucking kakos. Släng hela ciggen. Kolla, han slänger ciggen, se vilken fitta han har blivit. Han slänger min cigg. Filma henne, filma. Kolla vem som kommer. Samira, hans ex. Din ex! Fucking kakos. Vadå sport? Vad fan snackar du om? Det kom där i. Hur ska jag veta jag kom dit, va? Så inte som en keps igen. Morsans död ska skita till en fucking motherfucking kuttsuger, ja? Hej Samira. Hälsar man inte, eller? Vadå hej? Vad fan skrattar du för? Har du fått någonting i röven, eller? Ja. Vad har du fått? En flaska? En stor flaska, eller?